Hej och välkomna! Och välkomna till er och välkomna glad påsk! Detsamma. har ni för förhållande till påsken? Bra! Skönaste högtiden, tycker jag. Föt. Avspänd, inga förväntningar, Nej, man gör vad man kan och vill. Alla är glada och snälla, och ingen begär någonting. Nej. Och våren är på väg. det kan inte mm. vara bättre. Här. Har ni samma förhållande till påsken? Ja. Det är liksom inget krävande. Här, måste säga. Man kan göra lite som man vill. Oh. Och så tycker jag att det är så härligt att liksom, alltid komma igång. Om man är frilans jobbar man ju jämt. Jag har ju inte ledigt på det där sättet. Så att jag, mina dagar är alltid lika. Men då har ju dina barn som du firar. Men nu kanske de har de ju varit posten. lediga i flera år, känns det <laughs> Vad har ni för förhållande till påskgodis? Det säljs ju enormt mycket. godis under påsken. Äter ni så där bara kastar i? Ni bara sitter. Alla bara så här... Nej. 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 Vill ni ha lite, så kan jag skjuta er lite närmare. Nej. Nej. Choklad gärna, men liksom sånt där smågodisgodis? Det går ju inte äta på grund inte. av corona. heller. Att men det va? är ju sinnessjukt äckligt. Med de här, aha, de det har ju plocka, alltid varit äckligt. Ja. Men det finns ja, men ju kvar. Mm. Du vill De liksom... ju börja med automater. Det, kommer... <går> det är underbart med dig. Du har du liksom <går> på. på, på, <går> på och med på påsk. Men Det är superbra. För nu, det är väldigt... nu tycker alla det är bra. Jag, men äggen är ju äggen. så väl inpackad så det är ju schysst. Mm. Ja men det är ju smågodis i här. Ja, ja, jag tycker även frukt utan skal. Ah. Det går ju inte. <går> kan, man, får, man får bjuda <går> Tänk så här, på det. Men det är något fel. Tomater bara skölja. Vilka, vilka bakterier dör då? Inga? De får jo, koka de ytliga. <laughs> Ni ser inte folk som ah. håller på så här, känner på allt på i ni bara, jo. Jo. Vet du, jag har sett också att folk tar på druvor. Mm. Då tar de ut saker och så tar de från andra paket. och lägger i. Det ska man filma och lägga ut, fast man kan klippa bort huvudena. <laughs> <laughs> <Okay. skratt> <laughs> eh, vi går vidare till, till ett annat ämne som är ett väldigt eh, stort hopp. Vi har tema porr den här veckan. Mm. Och jag hade en manspanel, eh, Jens Liljestrand och eh, Arli och... Eh, Eh, Olara Pass som satt här och pratade om sitt förhållande till par, hur de såg på det, vad de tänkte. Jag klippte ut en bit av vad Olara Pass sa. jag har filmat utomlands som man lägger på något hotellrum, liksom, mm. känns ensam. Men problemet är att när man har tittat på det så känns man bara ännu mer ensam. Liksom. Mm. Mm. Det, det, det funkar inte för mig i alla fall, Nej, men för dem precis. det funkar för. så tycker jag det är fine. Alltså jag jag jag, moraliska... Hur mycket du tänker på dem som är aktörer i det här? Och som är ja, men det, jag jag vet för lite om det. Alltså jag, jag inser mm. väl att det, liksom, att det är många som blir utnyttjade och, och till och med våldtagna. Och så där. Men stänger man av det, tror ni, för att det blir för jobbigt att tänka båda de tankarna samtidigt? Jag, jag tror att det kan vara tvärtom, att det är nåt som triggar människor. att, mm. att, att många av de här de i sensatta porrfilmerna har just ett slags övertalnings- eller tvångselement att, man, att pengarna är med i bilden, att, att man, man visar pengarna i kameran. Du får de här pengarna, du får de här pengarna, gör bara det här, gör bara det här. Så jag tror att det momentet kan snarare, snarare än att folk är omedvetna om det så tror jag nästan att det kan något som triggar folk att kolla med Hur menar man då? Varför skulle man titta mer? För att det triggar han. Hur då? Någonting inom människor. Det här tvånget. Och det här, att det är mm, porrigt? Det förbjudna. Hå? Hur Vad förhåller ni er till det? Porr att det har blivit väldigt lättillgängligt. Det är överallt och hur mycket som helst. På nätet, tänker jag. Ja, ja. Jag är ju äldst där så jag kanske ska börja. Då. Det har ju aldrig varit så där naturligt i mitt liv med porr, men jag kan förstå att att det kan vara bra för de som behöver det. och Bara det inte går ut över någon annan. Och jag tänkte att det kanske kan hjälpa till att man inte förgriper sig på människor, alltså unga flickor eller andra att Det kan avta något om man har tillgång till att titta på porr. och att man då också... När du säger man, är det män du tänker på? Ja, Det tror jag. Och det kan även hjälpa kvinnor, kanske, men jag tänker på barn. som blir utsatta. Att Om de tittar på en porrfilm, de här kvinnorna eller och männen, framförallt männen så kanske det kan dämpa lite. Grann. att det kan göra någon nytta. Jag vet inte riktigt varför man inte skulle få visa porr. Alltså det är ju... Då menar man att det är då de här kvinnorna som blir utnyttjade i filmerna och männen. Mm. Ja, jo, det är klart, men... Äh, är ja, det här det, tänker jag, tänker svårt att prata om? För att Det är, man, det är moral kontra jag, jag de tror andra det, ja. sakerna som jag tror att finns det, i de ingredienserna här. Ja. Men, men det är väl inte värre egentligen? Alltså, att det finns... Ett, starkt sexualbehov hos många människor upp till en viss ålder. Det vet vi ju. alla, va? Det är det Men om man inte kan fixa det, om man inte kan få en partner så är det här någon hjälp kanske för människor. Det kan ju vara många som har det svårt. Jag tycker inte man kan bara säga nej, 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 vi måste ta bort all porr. Ja, men Vad gör vi då? Mm med alla dessa människor som behöver den, den stimulansen. Alltså. Absolut, men jag tänker liksom att, att här, nak alltså bilder på sex eller nakenbilder nej, det, det tycker jag absolut inte är omoraliskt i sig. Och det, kan man, det kan man väl behöva kanske... Det kan man väl gilla som par, även. Mm. Eh, eller om man är ensam. Det tror jag liksom är lite, lite både och. Däremot... Det som är jobbigt det är ju liksom hela att det är så ändå många som faktiskt blir utnyttjade. Och att det liksom är så mycket droger, så mycket pengar, så mycket trafficking. Liksom det är där mm. det, är det som är, är, ja, det är absolut. hemskt med det. Absolut. Och unga, mm. unga människor får ju fel bild. Den, det är hemskt också. Vi har ju haft flera som har berättat att eh, som har sökt hjälp sen för att det går ibland blir ett missbruk och går mm. överstyr. Och man börjar kliva efter gräns efter gräns. Och, att det kan leda till att man går ut sen och, och köper prostituerade- och sen söker många män hjälp, inte, inte tillräckligt många kanske- om man börjar må väldigt dåligt av det här. Då har de börjat när de är sex år, ja, en del är, av dem. det är ju inte riktigt det. Men det är väldigt lätt att göra det, för det finns där. Ja, men jag tänker på tjejer också som tror att det går till på ett visst sätt- och att kropparna ska se ut på ett visst sätt- och så det blir väldigt stereotypt, för alla är ju olika. Men det, de här traditionella porrfilmerna är ju ganska lika, så det blir så sorgligt. Allting. Det blir liksom en, någonting som de anser är okej, okay, som så, så är det ju inte så i verkligheten. Pratar men, man för lite du, till exempel med dina döttrar? Pratar du för nej. lite om porr? Ja. Jag säger naturligtvis ingenting nu blir jag så skenande men jag vet att det finns det finns ju någon trend nu som heter något som inte jag vet vad det är på engelska som är stor på TikTok där tjejer lägger det är in inne så jag är så här gammal så jag säger saker inne nej men att ha du kallas hårt sex och jag vet inte vad de säger på engelska och att då ska man då lägger de ut blåmärken och grejer på TikTok. Mm. Det är någon jättestor grej mm. det har ungdomar berättat för mig. Mm men det helt chockad blir helt chockad och det är tjejer då som gör det ja, men då de man ju dragit in absurdum alltså mm. jag. Då är det ju... men om man skulle förbjuda all porr då, all form av all porr allt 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 mm. vad skulle hända då ja, men jag tror ingen vill något slags förbud det verkar väl jättekonstigt men sätt. hur ser man till att eh, mm. det inte når... Ja, det kommer ju finnas ändå alltså att det unga väldigt unga människor för om det är barn det är föräldrarna som, börjar... som ska prata med sina no, barn men, det, det, men det, gör man, det gör man typ inte har ni gjort det någon gång? pratat med... Porn? Ja. Nej. Det var ingen som pratade med mig heller. Vi hittade några, på 50-talet i Linköping några porrtidningar som vi låg och läste i en park, några tjejer och jag, bakom buskar för att se bara överhuvudtaget hur det gick till. Så det var så vi, och vi hade ju ingen undervisning i skolan. Det var någon gammal stackars biologilärarinna som var blodröd i ansiktet. Och Det var ju ingen bra mm. sexualundervisning. Nej. Men, men De flesta googlar ju nu, tror jag, unga och försöker ta reda på saker själva och mm. kanske inte pratar så mycket med sina föräldrar om det här. Har du pratat med din med min dotter? dotter? Ja, fast det känns som att, att hon... Att det liksom inte riktigt be, vi har pratat, det känns som att det inte har varit liksom en så stor sak. Utan, och också, hon har alltid varit så här ganska alltså feministiskt medveten redan från början. Så att hon har liksom inte, ja, Det känns inte som att det har varit som så... Att alltså man inte har riktigt har behövt... Och, prata mm. om det. Men Däremot de som... kan jag tycka liksom att, att jag menar, det finns ju nu så här, unga, nya eh, också kvinnliga liksom regissörer, eller som försöker göra en sorts porr som ser ut på ett helt annat sätt som är ändå liksom erotiska filmer. Mm. Och det skulle man ju liksom... Det känns ju mycket... Mm. Det känns ju helt okej. Okay. Det, det känns väl bra? Det som också finns nu, så vi ska prata om det senare, då kommer en av mina gäster berätta hur hon som kallar sig glamourstjärna glamormodell. glamourmodell. Väldigt tidigt gick tidigt ut på en av de största sajterna och lägger ut bilder. Och, där kan man, och då får bra betalt och till och med kunnat försörja sin familj på det här. Mm. Polisen varnar ju mycket för att det, är att det är en gräns som kan överskridas lätt. Mm. Och att han, de har sett exempel på det. Hon är trygg med att det, hon inte gör det. Men men det är ju liksom det här när det gränsen går från att lägga ut nakenbilder till att det blir något mycket, mycket mer. Mm. Och Sen ligger det där för evigt och används som utpressning. Mm. Nej, men hela den där liksom super... om man säger, att, att kroppen verkligen blir vara och... Liksom, alltså det, är no, det är ju någonting otroligt deppigt med mm. hela... Både det där utnyttjandet och att man ser sin egen kropp på det sättet. Och att det, det, Ja, men Det är ju något sorgligt. Liksom. Jag tror man ska prata med barn också om att inte skicka nakenbilder eller delar ja. av kroppen. Och Det har inte jag heller gjort. Med Mina. Jag har inte heller pratat om det. Varför har du inte gjort det? Är det att man själv är lite generad? Ja, för att dels kliva det, in i men det här? jag tror också att Mina är... Jag har tänkt att det inte behövs. Tänk om det... Men tänk om det behövs? Nu är din så vuxen, så så. Mm. det är ju så. men Mina är ändå yngre. Men... Jag har tänkt att de har full koll att det skulle vara som att säga självklarheter. Mm. Men mm. vem vet. Mm. Men det farliga tycker jag i det hela som jag ser det, det är ju att unga flickor tror att de måste gå hur långt som helst. Därför att med sina kanske första kärlek. För, för att de tror att, gör, för och de, de tror att alla andra gör så på... ser det. Och för att man har sett bilden där tror jag. Och det, jag det krävs för att man ska, ja, ställa att man ska, ställa ska vara, vara inne och för att det ska vara. För att man ska bli accepterad mm. alltså. det tror jag är det farligaste. Mm. Och där kanske ni är mera döttrar, men de vet väl det nu. Det är ju stor, men att man, men som mormor som jag jag skulle inte kunna gå in som mormor och bara jag pratar om där. Nej, det är ju rätt bra. Det tror jag är bra. Ja, kanske, jag tror att det kan vara kanske. lättare. Ja, Precis. Mm. Men även jag tänker liksom att det är också så lätt att man koncentrerar sig på vad kvinnor ska göra eller inte, unga mm. kvinnor ska göra eller inte göra. Där handlar det liksom om ja, att vara de här unga killarna som tittar på det, mm. och att prata med dem om det. Så att mm. Det blir så lätt fokus just bara på, ja, tjejer. på tjejerna. Ja. Mm. Ja, ni, det är ett stort ämne, men ni får titta här. Vi kommer, vi kommer att ta upp det här i vårt tema också i den här sändningen.